Verdagens, just med på nyttfödelse regenerering. Det finns en ett timläkare som till och med får Nobelpriset i medicin, som har upptäckt en neurotransmitter, en bit av DNA som heter telomers, som är fäst vid kromosomerna, änden på kromosomerna, som säger hur pass långt liv vi kommer att ha. Man kallar det för odödlighetens enzym, telomererna. Och en av läkarna i det teamet är faktiskt läkare på Karolinska institutet från Sverige. Det var ett par från USA och en läkare från, eller en forskare från Karolinska institutet. Så de har upptäckt att vi alla har de här telomererna i ändan på kromosomerna i DNA, som beroende på hur korta eller långa de är, det är en indikator på hur länge vi kommer att leva. Om de är korta, livet kommer att bli kort. Om de är långa, livet kommer att bli långt. Det häftiga är att det är bara en indikator. Det betyder inte att det är fastspikat. Om man har korta så kan man göra dem långa. Tyvärr, det motsatta är också giltigt. Om man har dem långa och lever inte så klokt och dricker och äter födoämnen som inte är bra för hälsan, man kommer att förkorta dem. Mm. Så när det gäller just den här är en förmåga, så nu är det också vetenskapligt bevisat att människor har förmågan att regenerera sig, återhämta sig. Och det finns i hela levande livet, ni har, jag är absolut säker att ni har hört minst en gång om sådana, heter de ödlor? Ödla. Mm. Som om man koppar bort svansen på dem, det växer tillbaka. Så det är inte bara dem, det är de som är mest känns. Men alla levande har den här förmågan att regenerera sig. Så jag ser inte nu att vi ska testa och koppa bort en arm och se om det växer tillbaka, men vi har den förmågan. Problemet är att vi gör ingenting för att aktivera det. Så när det gäller förmågor som vi människor har, har ni frågat er någon gång varför vissa människor kan göra nästan paranormala, om man tittar på det och tänker att det är paranormalt. Varför vissa människor kan göra sådana grejer och andra inte? Jag är superintresserad och fascinerad av just det här ämnet, människans förmåga, människans förmågor. Så jag kollar på allt jag kan hitta när det gäller vad människor kan faktiskt göra. Så jag har sett filmer på människor som kan hålla andan i dagar, så inte andas, i dagar. Människor som med vilja kan stoppa hjärtat från att slå och de fortsätter att leva och sen sätter hjärtat igång med vilja. Jag har sett människor som gör makalösa saker. Frågan är varför de kan, men inte resten. Vad skulle ni? Tränar yoga. Träna yoga är ett briljant svar. Jag tar det. Men det är faktiskt rätt svar. Det är att träna. Så man tränar på just den förmågan. Så vi alla har betydligt fler förmågor och makalösa förmågor. Men av någon anledning, antingen vi inte ens känner till att de finns. Vi kanske inte tror på att de finns. Och om vi inte vet att de finns, definitivt så gör vi ingenting för att uppvakna dem. Så vi har förmågan att regenerera oss på ett makalöst sätt. Jag har hört historier, till exempel sjuksköterskor som jobbar på operationsavdelningen. Och en av dem berättade till mig att de hade en man med levercancer eller något. Jag vet inte om det var cancer eller något jätteproblem med levern. Så de höll på att klippa bort en bit av levern. Och under deras ögon på en kvart, levern började växa tillbaka. Så vi har den här förmågan. Och om vi vill, om det låter lite häftigt, så kan vi betrakta det som paranormal förmåga.
Men det är faktiskt en normal förmåga. Paranormal blir det för människor som inte har aktiverat det när de ser förmågan hos någon annan. Men för människan som har den förmågan är det helt normalt. Det är bara så för den personen. Så vi kan faktiskt träna upp vår förmåga att regenerera oss. Man kan titta på det från olika håll. Det enklaste, det som kräver inte så mycket träning kanske. Nu medan jag håller på att säga det så insåg jag att det kan faktiskt kräva lite viljestyrka. Vad man äter, diet, det är nummer ett som man behöver titta på, vad man äter. För det är näringen som håller kroppen inte bara vid liv men också frisk. Så vi behöver tänka om lite grann vad vi äter så att vi äter hela tiden bara mat som är bra för oss. Så om jag får lov att säga två meningar till eller tre om just det här med diet. Och varför jag sa att kanske det enklaste att träna på sen jag tagit det tillbaka. Det är också vetenskapligt bevisat att vi är växtätande djur. Så det första man bör göra om man vill hålla sig frisk är att bli vegetarian. Lätt att träna eller inte. Så om man vill hålla sig frisk, bli vegetarian. Det är vetenskapligt bevisat på att vi är växtätande djur. Så om man tittar på tarmlängden, enzymer i kroppen, tandraderna. Så vi kan inte smälta ner kött. Det ruttnar i tarmarna och det är en evig källa för gifter i kroppen. Så diet är superviktigt när det gäller att hålla sig inte bara frisk men också ung och att hjälpa kroppen att återställa sig, återhämta sig. Jag har sett på YouTube, jag är tyvärr inte så bra när det gäller att komma ihåg namn. Ibland så får jag tänka också på mitt namn. Inte att jag är senil, men jag tänker att namnet säger inte så mycket om en människa. Jag vill lära känna människan, inte etiketten som är klistrat på människan. Jag tror att det är tre kvinnor, så en heter Mimi. Ja, Mimi säger inte mycket, men jag kan berätta om videoklippen som jag såg på internet. Ett program, ett sånt tv-program med en manlig programledare som visade tre stora affischer större än människans storlek med tre kvinnor som var så sexiga så här med sexapil och såg unga och fräscha och så. Så han frågade folk i publiken, det var en sån live-program en gång i tiden när man kunde ha sånt. Så frågade killen publiken, hur programledaren frågade publiken, hur gamla tror ni att dessa kvinnor är? Så de tittade på affischerna som var jättestora, 2 meter gånger 4 eller något sånt. 40 och 42 och 43. Så kom genom de här pappersaffischerna tre kvinnor. De kom ut genom pappersaffischerna tre kvinnor. Och de presenterade, hej jag heter Mimi, jag är 75 år gammal. Hej, jag heter Sio, så jag är 81 år gammal och hej, jag sitter så jag är 75 år gammal. Men de tagit, ni kan tänka er att det var så här wow-känslan i publiken och TV-teamet kom med kameran nära dem. Några rynkor, inte mycket. Men de såg verkligen ut som 40, inte 75-80. Så alla var supernyfikna. Vad gör ni för att hålla er så här? Alla sa samma. Vi är veganer. Och vi äter största delen råfond, inte kokt fond. Och vi tränar. En tränade yoga, en annan tränade styrketräning och en tredje tränade tai chi eller något sånt. Så de fysisk aktivitet och diet. Är det något annat? Några superpiller? Nej, diet och träning.